skit! Jag vill gärna bli bra med Ace of Spades. Jag kommer köra med Ace of Spades. Jag vill inte vara en asshole. Hoppar jag ut så har jag sniper ammo. Fan vilken stiler han är. Jag wombo-comboade han. Jag fick en triple kill genom att skjuta på en tunna och folk hade heavy i skirmish. Jag var ensam också. Jag var mot tre skirmish, jag lade de heavy ammo. Jag tror att sin teammate fixade mig. He ain't did it. Oh! Jag har inte ens dött den enda gång. Jävla shoulder röv! Nu har jag en monkey sniper. Jag har 9 sniper ammo. Men du har plockat upp special, jag har gjort det en gång. Shotgun! Nej, jag tror han hade en sniper. Han var one-hit så jag tänkte gå melee honom. Eller han var halva livet så jag tänkte gå melee honom. Annars skulle jag vara kul som den. Jag har ingen inte för jag kör med den här bomba combo. Jävlar, han är fan one hit. Jag kör 3 body spawn och en granat. Eller 2 body spawn och en granat. Wait for the win. Who gives a fuck about waves? Och teamet är HFK. Jag gillar att han är HFK, då har vi bara en mindre som kan dö. Ja, men han kommer kicka sen. Han är kickad snart. Han skjuter på en jäkla vägg, jag räcker honom. När jag vombokommade honom. Fan, jag tappar min control freak. Jag hittar inte den. Jag kommer, där är den. Jag håller min kontroll så jävla fucking hårt så jag typ trycker extra hårt på spaken och hoppas på att jag går snabbare, men det gör man inte. Oh, jump shot in the head.
Nej. Du måste lägga upp det på YouTube om jag ska kunna se det. Åh, oh, jävlar, jag är one hit. Tar du honom? Om du kör resa måste du slida upp. Oh! No scope! Jag kunde inte ens se ett skit! Du, jag no scope! Jag gjorde en jump shot no scope på honom. Jag bara sköt helt random. Jag bara, ska jag gå för en no scope eller ska jag bara dö? Det var vad jag tänkte. Heavy ammo. Och så att han blev kickad för det var AFK. Det borde man. Det är lugnt, de får ändå gratis kill så vi klarar det här ändå. Hur blir han tedrad? Medan han är i luften med sin hävok så borde han bli shutdown. Och då hade vi kunnat få två kills bara för den där tedraden och överlevt. Han skulle blivit av med sin hävok nu också. Jo, om man är mitt i den och sen blir tedrad. Don't try to fucking show the charge me. It ain't gonna work. Kom här, spring. Åh, get direkt. Du kolla, han springer och försöker show the charge me som vanligt. Jag borde köta honom. Och sen backar jag bakåt precis när han show the charge. Så då var han precis några centimeter ifrån att träffa mig. Han showcharger sig själv in till sin egen död. Var är de? Jag har min super, jag fick den precis länge i slutet. Jag rickade dem! Du, men jag noscopar rätt igenom det där. Ja, jag körde jäkligt bra tycker jag.